Jag heter Monica Axelsson och arbetar på institutionen för språkdidaktik här på SU. Och jag är professor i tvåspråkighet med inriktning på svenska som andraspråk. De som kommer hit, barn, ungdomar, vuxna, de lär sig svenska för att överleva här. För att komma fram genom skolan, genom samhället. Och det påverkar oss som forskare i det. Vi blir mer passionerade, tror jag. Mitt forskningsfält täcker tvåspråkighet hos personer, barn, ungdomar och vuxna som kommer hit till Sverige. Och deras utveckling av svenska som andra språk. Jag har precis varit inblandad i ett projekt som handlar om nyanlända och lärande, där vi tittar på vilka resurser man i skolor, kommuner och samhället i stort ger för att de nyanlända barnen, ungdomarna, vuxna ska kunna etablera sig i det svenska samhället. Och sen har jag också fokus på språket i några utav skolans ämnen. De tre kommuner vi gick in i hade just förberedelseklasser som en introduktion innan eleverna flyttade över. Och då kunde vi se att det gav eleverna, de nyanlända, en väldigt god utveckling i svenska som andraspråk. Och de fick också undervisning ganska snabbt i några av skolans ämnen med hjälp av studiehandledare och lärare i svenska som andraspråk. Och de fick också kamrater i förberedelseklassen. Det som sen i vissa av skolorna blev en svårighet, det var den här övergången till ordinarie klass. Och det hängde väldigt mycket på om den skola de var i hade få eller flera, många kanske, flerspråkiga elever redan innan. Alltså om man kom i en skola där det var 100% flerspråkiga, då gick det väldigt lätt att få kamrater också i den ordinarie klassen. Men kom man i en skola där det var väldigt få flerspråkiga, då var det mycket svårare. Och det var inte heller säkert att man fick fortsatt undervisning i svenska som andraspråk i alla skolor. Och det var heller inte säkert att man fick studiehandledning på modersmålet när man flyttade över. Den här övergången är den svaga punkten. Och där är det för det mesta så att man inte har ett samarbete mellan svarlärare, studiehandledare, klass- eller ämneslärare. Det samarbetet saknas och det måste till för att man ska kunna stötta eleven.